tillbaka till en ny video. Hoppas allting är jättebra med er. Här är det bra. Äntligen. Det var inte så jättebra i början av veckan, för jag fick skitkonstigt ont i magen här på höger sida. Och det kändes typ som om det skulle kunna vara blindtarmen som gjorde ont. Och googlade som man är, så börjar man ju söka. Allting stämde överens med blindtarmen. Både när man trycker, att det gör ondare när man släpper. Att det gör ont att hosta och nysa. Att det gjorde ont när man drog benet mot magen. Det blev kass i magen samtidigt. Vad fan var det mer? Ja, så massa grejer som tydde på det. Jag började få ont i måndags. Och hade ont hela tisdagen. Och gick inte över för oss på onsdagen. Så därför, det är därför det inte kom någon video då. För att för det första så har vi inte jättemycket, alltså jag kan säga att våra liv är rätt tråkiga nu. I alla fall när det gäller video. Alltså vi har ju rätt så chill liv nu. Eller man ska säga. Men att filma, alltså där är ingenting att filma. Och det är kast väder, det regnar, det är kallt. Man kan inte ta med kameran ut, så att jag har liksom... Jag har verkligen tappat motivationen helt. Sen, jag vill hitta motivationen. Jag har kämpat nu i snart, jag har hållit på med detta i snart 3 år. Och det har gått upp och ner i vissa perioder, men jag har ju lagt upp ändå ganska regelbundet hela tiden. Speciellt senaste 2 åren har jag ju faktiskt lagt upp jättemycket. Och då var det till och med 3 videos i veckan under lång tid. Men jag känner bara nu att det finns inget filma. Det händer verkligen ingenting, det är inget nytt. Det går inte framåt med huset. Graviditeten är liksom rätt så samma varje vecka nu. Det är inget roligt på helgerna. Vi är inte ute och hittar på någonting. Vi har inga jänkerunder. Vi bygger ingenting. Alltså det är verkligen ingenting. Och jag känner bara att mitt liv är inte tillräckligt intressant för att jag ska sitta och filma mig i soffan. Eller när jag går runt här hemma. Det blir väldigt dåligt med videos just nu på den fronten. På grund av att jag känner att det finns ingen filma. Sen har vi har lagt väldigt mycket tid och pengar. Eller jag speciellt har lagt tid på detta i flera år. Och det blir ju så, alltså när det går så långsamt framåt. Så jag är jättetacksam för alla som tittar. Alla som tycker om att följa oss. Men när det går långsamt framåt och man får inga resultat. Även om man då lägger massa tid och pengar och engagemang i det. Vi har liksom, jag kan inte gå in på detalj, men vi har gjort saker. Och jag har ställt ut på saker i tron att det verkligen till 100% ska ge något. Och sen bara får man det rätt i ansiktet och så blir det typ ingenting. Det har varit flera omgångar som vi bara, åh nu snart. Och så har vi gått och hoppat och bara, åh yes, nu kommer det verkligen släppa. Och så händer inget. För då kanske någonting har fuckat, eller så blir det inte så. Eller så har man väntat på och trott någonting som egentligen inte ens var det de sa. Alltså, ja, det har varit massa sånt i alla fall. Och därför så känner jag bara att... Och pallar inte att lägga så mycket tid på det. När den tiden man lägger, du får inget för det. Så därför så är jag lite så här nu. Jag fortsätter lägga upp mina gravidvideos. Jag kommer börja filma allting roligt som händer. Och sen så fort det blir sommar så kommer ju jänkevloggar och allting som där drar igång. Men just nu så går jag bara och typ väntar på att det ska hända någonting vi kan filma. Nu på lördag fyller Pontus 30. Jag fyller också 30 detta år, men jag ska ju föda typ i samband med min födelsedag nästan. Så att vi sa det, istället för att ordna 30-årsfest för honom och sen får jag typ ingenting, så ordnar vi en stor, alltså 60-årsfest blir det, med 30-årsfest tillsammans i höst. Så därför så ska vi inte fira något speciellt nu, utan det blir i alla fall en vlogg. En födelsedagsvlogg för Pontus på lördag. Så den kommer komma ut nästa vecka. Så det blir roligt i alla fall, det blir roligt att filma. Så jag tänkte liksom bara att jag ville börja säga allt detta för att ni ska förstå varför det kanske blir lite pö, varför det är lite dåligt med videos. Lite av typ en anledning, utan att jag kan gå in i detalj och berätta någonting mer. Så lite så här anledningsgrunden till varför jag inte riktigt har motivation till att göra videos som jag gjorde innan. Men just nu känns det som att jag har annat i mitt huvud än att försöka filma något som inte är roligt. Så det får bli som det blir. Det kanske inte blir regelbundna videos, så jag kommer inte sluta helt. Jag kommer fortsätta lägga upp så fort det händer något roligt. Men fram tills det blir regelbundet roliga saker så kommer videos kanske inte varje tisdag, torsdag eller, utan det får bli som det blir. Och så hoppas jag att det går bra att ni ändå stannar kvar tills det är dags för alla jänkerunder och allt sånt här jätteroligt som kommer i sommar. Plus då att jag ska föda i sommar, och då blir det mycket mer man kan filma. Alltså jag fattar inte sådana youtubers som bara kan filma när de är hemma alltid. Vad fan gör man? Vad är det för filmar man som är roligt att titta på? Alltså jag fattar inte det. Det är att bara filma liksom sin familj och så blir det ändå roligt att titta på. Jag kommer inte på saker att filma. När de äter och så blir det ändå roligt att titta på. Jag kan inte det. Jag vet inte.
Jag är inte så, jag vet inte. Ja. Men om vi så då äntligen ska gå in på lilla graviditeten. Vi kan ju börja med att söka på lilla babys. Gravid vecka 22. Jag går in i vecka 23 idag. Och därför så ska jag prata om vecka 22 som precis har varit. Ska vi se här. Vikten har ökat till 450 gram. Och längden är 27 cm. Så nästan ett halvt kilo och 27 cm lång. Det är sjukt. Nu i veckan, förutom att jag fick så här jättekonstigt ont i magen, vilket jag ju hoppas och tror var bara något graviditetsrelaterat, i och med att det släppte igen. Det hade ju varit så jäkla hemskt att få blindtarmsinflammation eller något sånt nej. Eller om det kunde vara gallvägarna eller något annat som gjorde ont. Förutom det så känns det så bra. Jag känner bebisen hela tiden. Speciellt de dagarna som då när jag hade ont i magen och låg still mycket under dagen. Känner jag ju typ hela tiden. Det är jättemysigt. Att få bekräftat hela tiden att hon lever. Annars har min foglossning varit rätt så bra. Jag känner ju av den, men den är ändå bra. Jag har inte handlat något nytt. Jag har inte... Det har liksom inte hänt så mycket. Jag har ridit förra veckan, jag har inte ridit denna veckan. Men det har gått rätt så bra. Jag har varit ute och gått som vanligt mycket. Så att det flyter på och är inga problem faktiskt. Men det finns inte så mycket mer att säga mer än... Det är att magen har växt rätt så mycket och det ska ni få se strax. Det blev inte så mycket graviditet i denna videon. Utan det blev väl mer typ bara... Ursäkta varför jag inte har gjort videos. Men jag bara, ja, det är så svårt att förklara. Speciellt om kanske inte den som tittar på honom på min YouTube själv. Men när man har motivationen så är man verkligen så här. Du verkligen hittar dina vägar och du vet vad du ska göra. Och du tar tiden till det så här. Men så fort motivationen försvinner... Så försvinner idéerna, alltså det här jäkla anamma, det försvinner. Det är inte roligt att göra det längre, man börjar tycka att det känns som ett tvång. Jag börjar tänka så mycket på, alltså för att innan så har det känts som att, ja men det kommer lyckas. Det kommer gå bra. Det är liksom, jag vill lyckas med YouTube. Men när man går igenom och satsar, lägger pengar, lägger tid, ställer upp på saker som aldrig ens kommer upp till ytan. Och när man gör alla de här sakerna så bara, och det ändå inte ger något, så känner man bara att, och jag kanske kan ta upp det i någon annan video sen, men jag kan inte prata, alltså jag kan inte berätta om en av grejerna just nu. Men då känner man ju bara att nej, ödet kanske inte riktigt vill att jag ska, alltså det kan, ödet kanske gör så att jag misslyckas på grund av att det är det som, det är inte detta jag ska göra. Alltså man börjar tänka så här, jag börjar tänka typ, jag vill ju ha min gård, jag vill ha... En gårdsbutik, hantverksbutik och sälja, hålla på med händerna, gå på marknader. Alltså sånt här, jag vill bo lantlivet och ha hästar och får och höns och allt möjligt. Jag hade ju hoppats att jag kunde kombinera det och YouTube. Men det kan inte YouTube som är meningen att jag ska satsa på. Ju mer tid jag lägger på YouTube, desto mindre tid kan jag lägga på att försöka med någonting annat. Alltså man lägger tid på någonting... Som det är inte dit jag ska gå. Jag vill ju, jag kommer ju alltid hålla på med YouTube i och med att jag älskar att samla minnena. Men jag kanske inte ska bara vara helt fokuserad på den vägen längre. På att det känns som att skulle det lyckats och att det var den vägen jag skulle gå så borde det ha lyckats redan. Med de insatserna vi har gjort, eller man ska säga, som ni inte vet men som vi vet. Då borde det redan ha gått vägen. Men det har det inte. Så då är det kanske inte det, då kanske jag ska göra någonting helt annat nu och det kanske menar att jag ska slappna av, satsa på familj, jag vet inte. Det kanske meningen, jag vet inte. Jag funderar väldigt mycket just nu på meningen med livet. Jag tror alla hamnar där någon gång när man känner att det man gör inte går dit man vill. Jag lägger inte av i alla fall. Jag kommer alltid fortsätta göra videos, men jag kanske inte kommer satsa på det så som jag gjort innan. Om det nu är så att jag ska köpa något, om jag köper vagn eller vad det nu än är, så kommer jag visa er såklart. Jag kommer ju filma allt roligt som händer ändå. Så att, häng inte lätt. Jag ger inte upp helt. Nu ska vi se lite magi innan vi avslutar. Den har ju växt lite i alla fall och den har börjat bli lite rund nu så att det ser ut som en bebismage. Vi får hoppas att jag kommer på lite mer roliga saker jag kan prata om i nästa video. Men huvudsaken för mig är i alla fall att jag,
att dokumentera veckan så att jag i framtiden har det och så att jag i framtiden har bilder eller videos från varje vecka. Men tack för att ni tittade på denna lite halvdeprimerande videon. Så hoppas jag att vi ses i nästa video, så får jag göra den lite mer positiv. Men hoppas att ni gillar den ändå. Och glöm inte att gilla, dela, prenumerera och sprida helt enkelt alla. Ha det gott, tja!